Full bricka presenteras av Folkspel, föreningslivets eget spelbolag, och Solresor. Trevligt. Välkomna till Full bricka. Bingo mitt på dagen denna torsdag den 18 december. Det näst sista avsnittet av Full bricka den här hösten. Imorgon är det final och då ska allting ut. Då stänger vi lotteriet. Så det som finns kvar av jackpotar och grejer ska ni sikta på till imorgon. Idag har Abraham namnsdag och Lotta Bromé och Brad Pitt fyller år. Vilken kombi de två ihop, skulle man kunna tänka sig. Just den här dagen 1976 så hade dragshowen After Dark sin första premiär. Det föddes då alltså. 76. Mm. Dalarna, Folkriden, läser vi om vädret över julen. Och det står att det finns chans, alltså lite småstor chans till vit jul i hela Dalarna. Inte bara i fjälltrakterna. Stort grattis till alla er då som bor i det landskapet. Här i programmet är jackpotten uppe i 33 500 kronor i femman. Så sikta på den lådan. Om ni kommer fram med telefonin idag. Dessutom en fråga till er som ringer in då. Va? Det här med dopp i grytan på julbordet. Finns det kvar på ert julbord? Eller har ni liksom skippat det? Det känns som det är en tradition på väg bort. Låt oss resonera lite om det när ni kommer fram i programmet. Välkommen Jim. Tack så mycket. Det är ju inte fredag idag men nästan för du är här. Ja, nästan. Ja. Nästan, lille fredag. Så jag är nästan här. Ja, visst. Se igen. Du, dopp i grytan. Men jag tänkte så här nu när du bor i båt. Hur har du det med julgran då? Jag har ingen julgran. Jag har faktiskt en jätteliten. Eller har du sett? Den lilla tror jag. Ja. Den var så liten så den såg jag. Men den är så stor ungefär. Okay. Nästan en plast då med lite ljus och så. Plast? Mm. Nej men det är min. Jo, det är klart att den är plast. Men annars tycker jag att det ska vara riktig gran. Mm. Mm. Men får du något mer julpynt i den då? Ja, jag har dratt runt hela båten nu, såna här gröna, fina, ser ut som bar då, ja. Med ljus integrerat. Och det var jättefint i en halvtimme tills elen gick på ett ställe. Så att, men du har försökt att pynta till båten lite grann. Det är trevligt. Har du varit på besök där då, Jim, och hans på hans julbåt? Jajamän, jag såg den igår faktiskt. Ja. Vi var där och lämnade lite grejer. Det var så fint så. Det tycker jag är rätt att ni som ockuperar småbåtshamnarna under vintern ser till att det ser lite juligt ut. Nu ska vi spela det första utav programmets tre bingor. Och då siktar vi på en eller två stycken vågräta rader. Som kan ligga hur som helst i förhållande till varann. Ni kan det vid det här laget. Och jag ska nu när utropen kommer faktiskt köra med den här gästduttaren som vi har till våra fina. Den ska jag köra idag. Då rullar vi. Gustav 48, 48. Bertil 7, enkel 7. Bertil 14, 1, 4. Olof 61, 6, 1. Och Niklas 43, där har vi där, 4, 3. Niklas 37. 3-7. Niklas 36. 3-6. Och Gustav 53. 5-3. Ivar 24. 2-4. Olof 69, 69. Vivar 16, 16. Gustav 50,
5-0 och ni ser 099 123 23 om ni får en eller två vågräta rader, så ger de chans att ringa in. Bertil 9, enkel 9. En rad ger dessutom 25 spänn, två rader ger 500 kronor. Ivar 19. Ettan Ia, vinner ni pengar på lotten så hämtar ni ut det hos ATG-ombuden. Bertil 13. 1-3. Olof 67. 6-7. Niklas 39. 3-9. Eftersom vi är lite fokuserade på Dalarna den här veckan så ser ni vackra bilder från Dalarna i bild här bakom utropsnumren. Olof 71. 7-1. Bertil 15. 1-5. Ivar 20. 2-0. Olof 75. Och det var nästan så att den där bilden på CM också är i Dalarna, för han spelar ofta på hotellen uppe i Sälen på vintrarna. Bertil 4, enkel 4. Bertil 11, 1-1. Spridda skurar på min lott, långt från en och två rader. Olof 62, 6-2. Var är den? Där är den. Niklas 32. Tum, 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 tum. Niklas 32, där hade vi den, ja. Ivar 18. Mm. Mm. Titta, nu var det slut på dem. Det var synd, jag hade behövt ett par till här för att få till en rad eller kanske två rader. Men så blev det inte den här gången. Ni är nu välkomna att ringa in på 099 123 23, ni som har en eller två vågrätta rader. Så spelar vi vidare sen om en stund när vi har öppnat lite lådor och grejer åt de första telefonörerna. Nu funderade jag här, jag sa att du ofta spelar på hotellen där uppe i fjällvärlden. Och då har du lite sådär julpyssel med gästerna där också då, eller? Och läser rim och så som de ska gissa, så som jag ska göra nu. Ja, absolut. Jag har ju spelat på Högfjällshotellet i 11 år tror jag. Just över jul och nyår. Ja. Och påskarna dessutom. Och det är ju massa aktiviteter hela tiden på hotellet. Ja. Väldigt mycket aktiviteter för barnen också. Pyssel och grejer och jättemysigt. Rena familjegettot. Okej, okay, vad är det nu för någon grej i det här paketet? Det är mitt jobb alltså. Här är något som jag tror mig veta att du faktiskt har bruk för. Okej. Okay. För klubbor, peggar och praktisk som bara den. Fixa bara caddy så slipper du bära sen. Ja, det måste ju vara en sån golfväska. Bag. Ja, det är ingen cykel i alla fall. Nej, det är ingen cykel. Nej. Den var svår. Det var det inte igår. Nu ska du ligga lågt här. Ja. Vi tar en paus. Snart tillbaka med bingo, musik och grejer. Hej. Välkomna tillbaka. Haras häst igår, lådan med Haras häst igår, vanns utav Gunvi Selin i Fagersta. Och vi kollar hur det gick för dig, Gunvi. Och det är klart att vi håller alla tummar vi har för dig, Gunvi. 11 000 kronor är inte att förakta. Alfonso Bob ska hålla ögonen på. Han har nummer 9 och körs av svart kusk med rosa axelparti. Men vad är det som händer, Bengt-Erik? Nej, han vill inte. Han är inte på hugget för dagen. Banan är ju hård också. Han kanske inte gillar den. Han tar inte i alls här ifrån start. Tappar flera längder innan bilen släpper fältet. Ja, det här är ju kört. Ja, det ser inte bra ut. Och han blir bara längre och längre efter. Chanslöst. Tyvärr, Gunvi. 1000 spänn i alla fall. Grattis till det. Ja, grattis till de där 1000 såklart. Och 4000 då som vi lägger till potten, vilket betyder att jackpotten för Haras häst nu då är uppe i 15 000 kronor. Ja, det är ju det där, hästar är oberäkneliga och det är ju det som är hela spelet. Annars så vore ju liksom ingen match. Välkommen in i programmet, Seja Rönngren. Hej Seja. Ja, hej Harald. Säger man Seja så? Ja. Ja, kanon. Seja får man säga. Ja, det får man säga. Du, var ringer du ifrån?
Jag ringer från Nykvarn. Mm. Utanför Södertälje. Perfekt. Ja. Vet jag vad det är? Sätter vi en markör här, vet du, så att vi vet att vi är i Nykvarn. Hur är det med dina... Vad sa du? Ja, det är bra. Ja, lite långt ner kanske. Vi sätter upp den lite då. Ja. Du, hur är det med dina vanor vad gäller dopp i grytan? Finns det på ditt julbord? Nej. Nej? Har det någon... aldrig funnits heller. Aldrig funnits heller? Nej, okej. Okay. Vet du vad det är? Jo, det vet jag. Vad är har det? Har man hört det äldre generationer som har pratat om. Exakt, du spar skinkspadet liksom när du har lagat och så doppar du bröd i det, va? Ja. Låter det gott? Nej. Nej, okej. Okay. Det kanske är därför det inte finns på ditt julbord då. Precis. Det kan vara. Det är säkert så. Mm. Du, Sia, nu sitter du och sover där. Min pianist där, ska jag fråga honom, har du dopp i grytan på ditt julbord? Inte längre, men min mormor när jag var liten hade hon alltid det. Ja. Och det var tillhörde traditionen, verkligen. Ja. Jag tror att CN bekräftar ju den bilden då för oss säga att det där är någonting som är på utdöende. Ja, precis. Ja. Och du och jag, vi kanske förstår varför. Det låter inte så gott. Nej, det finns mycket annat som är gott. Ja, det gör det. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En jädra massa lådor till dig. Ja, och jag har bestämt nummer 2. Okej, okay. Då tar vi den. Mm, tack. Och vänder upp och ser femman. Du är först ut och du får chansen att vinna de stora pengarna idag, säger jag. Jo, visst. Gud, vad häftigt. Ja, men den är, det är faktiskt att betraktas som häftigt för att jackpotten ligger uppe på 33 500 kronor. Ja, jag såg det igår. Ja, bakom någon av de här 25 rutorna, vet du, finns det en mindre förmögenhet. Ja, precis, ja. Och... Du kan det här spelet, ja, du börjar med. Mm, ja, tack. Jag börjar med femman. Du börjar med femman. Jag vänder den och ser 1500 kronor. Okej. Då blir det lite sämre. Va? Vad ska man ta då? Man tar nummer 17. 17 tar vi. Absolut. Och vi vänder den. Och nu blev det verkligen sämre, säger jag. För nu blev det ju samma 1500 kronor. Jag hade ingenting att börja. Nej. Men exakt, det där är den kommentaren. Man måste liksom intala sig att man är ändå... men det är ibland är det svårt. När man nu har sikte på en liten rejäl hög, va? Och så blir det bara den lilla högen där. Så det är svårt att inte känna en viss besvikelse. Ja, precis. Ja, och det tog slut så fort tycker jag också. Det tog slut. Absolut. Ja, 1500 till dig. Och så visar jag bara för dig att på lucka 9 fanns förmögenheten. Aj, där fanns det. Så nära var jag. Så nära var du, ja. Ja, du är nära. Ja. Så är det, min vän. Tack ska du ha. Ja, tack ska du ha. Kör hårt och var gärna med oss imorgon, för då är den ju ännu värre, vet du. Då är den uppe i 37 000 någonting. Ja, god jul. Tack detsamma. Hej. Hej och välkommen in i programmet till Sonja Samuelsson. Ja, hej. Hej Sonja. Hej. Allt väl med dig? Jajamän. Du vill prata tydligt där, för jag hör dig lite roligt i mitt öra. Ja. Var ringer du från? Jag ringer från Henån. Ifrån Henån, okej, där har jag varit mycket, vet du. Jajamän. Var i samhället bor du? Ja, det är en bit utanför Henån. Okej, norrut, västerut. Mot Göksäter, om du känner mot Göksäter, absolut. Ja. In mot Orust där man kan handla massa skojsiga saker. Jajamän. Du, hur är det med dopp i grytan på Orust då? Det har vi ingen. Det har ni ingen? Nej. Aldrig haft? Nej. Nej, okej. Okay. Jag säger att jag tror att den är på utdöende, men den kanske har varit död sedan länge, den traditionen. Ja, här i alla fall. Där i alla fall, ja. Då går vi på låda, du. 1, 3, 4, 5, 6 har du att välja på. Jag tar femman. Vi vänder på femman för dig och ser Haralds hörna mat. Har du varit med oss förut? Nej, det har jag inte. Då ska jag berätta för dig att i med detta nu så är det helt solklart att du har 2500 kronor i checkar att handla mat för. Ja. Men vi ska spela ett litet spel, du och jag, som gör att om du vinner det spelet så blir de där pengarna fördubblade. Ja, det låter bra. Det låter väl bra, va? Vi har ett litet spelbord här där vi ska spela 21, antingen med tärning eller med kort. Det handlar om att för dig eller mig komma närmast 21. Om du vinner så blir det 5000, om jag vinner så blir det de där 2 och 5 som du redan har. Jag tar tärning. Du tar tärning? Ja. Blå eller grön? Blå. Blå. Då... börjar jag med dina första 3 tärningar och får ihop till 10 prickar. 10 poäng. Och frågar dig om du vill ha en tärning till. Ja, det gör jag. Ja, självklart tar du det. Och titta, den var lite blygsam. Det var bara en ensam prick på den. Du står på 11. Och jag frågar, vill du ha den sista tärningen också? Ja, det gör jag.
Självklart där också. Hoppas att det är lite fler prickar på den. Det var det. Det var 6 stycken. Så från 11 plus 6 är du uppe i 17. Ja. Okej. Och är det mitt jobb att försöka slå de där 17 poängen? Ja. Börjar med 3 stycken tärningar som har 8 prickar sammanlagt. 8 plus 2 är 10. Okej, titta, ja, du har vunnit redan, för jag kan inte få mer än 6 på den här. Jag fick bara 2, jag stannar på 12 och du hade 17 som såg lite blygsamt ut, men det gav dig i alla fall, du. Ja. 5000 kronor i matcheckar att handla i på torget i Henån. Jajamän. Du är perfekt. Ja. Du hälsar alla som jag känner. Ja, det ska jag göra. Ja. Tack ska du ha. Hej, hej. Ja. Nu är gubbar, nu är det slut på det roliga. För nu... Ja. Nu har jag varit lite klädsamt, artigt, snäll här mot er. Men nu tänkte jag sätta er på prov vad ni kan om julen. Snäll, du sa att jag satt och sov. Jag satt och hostade. Ja. Nej, men du visste inte jag skulle snacka med dig. Liten frågesport. Okej. Okay. Innan vi sjunger julvisa. Mm. Ja. Är du med nu, CM? Jajamän. Du tävlar mot Jim här alltså. Oj, du fattar inte. Vi ska ha en frågesport nu. Ja, men det... Jag är redo. Jag tror det var julsången. Jag hämtar frågorna på trivia.se. Så jag vill ha ett annat namn för julafton. Vem säger det först? Ingen säger det först. Det är inga poäng där. Doppar idag, tänkte jag nu. Så dopp i grytan alltså. Jaha. Hallå, är ni med? Ja. Ögonen och blicken är med. Men... 0 poäng till alla. Okay. När går man enligt tradition på julotta? Juldagen. På morgonen. Juldagen sa jag. Juldagen, ja, juldagen. Ja, och så på morgonen det. Det är klart. Det är ju faktiskt 1-1. Ja, vilken morgon? Nej. 1-0 till Jim. Vem har skrivit berättelsen? Vem har skrivit berättelsen om Carl Bertil Tage Jonsson? Tage Danielsson. Ja, det är rätt. 2-0 till gitarristen. Ska du lyfta på glöggen, pojken? Jag har nätt en kommunist vid min bar. Vem har skapat den tecknade filmversionen då som visas på julafton av samma äventyr? Per Olin heter han, som har gjort filmer, om man säger så. Det är fortfarande 2-0 till dig, Jim. I vilken stad står den stora julbox som inte alltid Jävlar. Får uppleva julafton? Riktigt. Och på Gotia finns han också. Riktigt. 2-1. Sista frågan. Ska det bli lika eller ska Jim vinna? Vilken blomma får man enligt brittisk sed lov att kyssa vem man vill under på julen? Mistel. Ja. Och gitarristen gör en stor slam med dig. Och vinner. Ja, visst. Det är så gött, jag är så tacksam och glad. Och... Tuve, nu ska vi sjunga. Är du med på denna, Jim? Vi ska sjunga bakvänt. Vi gör ju så här nu sista veckan att vi sjunger julvisor, men vi väljer till en annan melodi för att det ska bli lite mer utmaning. Texten nu då, det strålar en stjärna, till melodi, små grodorna. Jaha. Den fick man tänka in. Den fick man tänka in lite. Den är strålande. Ja. Okay. Är ni med snart? Ja. Det strålar en stjärna, förunderligt blir. I öster på himlen hon står. Och lyst över världens oro och strid. I nära 2000 år. Jättebra, pojkar! Och känn att du nu har en seger i blodet när vi vandrar vidare med att köra tvåans bingo. Ni vet att vi nu siktar på 3 stycken rader som kan ligga hur de vill i förhållande till varandra på lotten. Och här kommer utropen. Olof, 73. 7-3. Här var det dynamik. Det var 20 och kim alldeles nyss och nu är det lugnt och fint. Bertil 5, enkel 5. Ja, de där 3 raderna ska naturligtvis gå från höger och vänster, om jag nu sa någonting annat. Vågräta ska de vara. Niklas 38, 3-8. Gustav 56, 5-6. Gustav 54, 5-4. Ivar 29, 2-9. Olof 68,
sexa, åtta. Bertil, åtta, enkel åtta. Ivar, 26, tvåa, sexa. 099 123 23 är telefonnumret. Ni ringer om ni får till de där tre raderna. Olof 63, 63. Bertil 1, enkel 1. Niklas 41, 41. Olof 65, 65. Bertil 2, enkel 2. Nu får det börja ticka till lite raden här om det ska bli något för mig. Gustav 55. Femma, femma. Ja, det var första fulla raden. Ivar 25. Tvåa, femma. Ah, då var det slut. Nu var det typ på gång ju faktiskt. Men det blev inga tre rader. Men ni som har det är välkomna att ringa in på 099 123 23. En limrik idag och kanske en imorgon också om ni hjälper oss med lite nya bidrag. Nu blir det en ny här ifrån en av våra flitiga bidragsgivare på denna fronten, Astrid i Krokom. Hör här. En firma det finns ute i dalen, den får oss att nu bli helt galen. Vi får hysteri när dess slakteri nu ska skära ner personalen. Hängde ni med? Liten luring där, undrar vilken skinka de skär i. Tack för bidraget. Vi tillsänder dig en lott som tack för hjälpen. Och skicka gärna på vår e-postadress några så vi har ett gott utbud till imorgon och välja någon riktigt bra tittarlimrik. Vatten är en bristvara. Vi ska bristvara. Jag ska ta er runt i Sverige nu på ett inslag. Att mäta vattenförbrukningen hos folk som bor i hyreshus låter ju som ett bra sätt att då få kontroll på förbrukningen. Och det finns ett bostadsföretag i Halland som gjort det här i massor med år. Kolla här. Ja, det är ingen dagslända. Vi har hållit på med det i över 20 år. Så att alla våra nybyggda lägenheter sedan början på 80-talet har individuell mätning av vatten. Det ingår i våra miljömål att minska på den här belastningen på miljön. Vatten kostar ju faktiskt en hel del energi och annat att göra, så att det är viktigt att spara på vatten. I de hus där Varbergs bostad installerat en vattenmätare har man sett en minskning av vattenförbrukningen. Hushållen har minskat sin vattenanvändning med ungefär en tredjedel. Varbergs bostad installerar vattenmätare i alla sina nybyggen och husen på Söderhöjd är det senaste exemplet. Och där är hyresgästerna väldigt medvetna. Vi tänker oss för. Vi är två personer, man behöver inte använda sakerna kanske dagligen som diskmaskin, och att diskar man för hand så gör man det ordentligt med att hälla upp vatten. Och duschen är helt okej, så det är klart att vi duschar. Vi sparade inte på det, men man tänker sig för ändå. Har ni börjat tänka annorlunda sen ni flyttade hit och fick vattenmätning? Nej, det vill jag inte säga, eftersom vi bodde i hus innan så har vi väl alltid tänkt lite så. Men det var skönt att flytta till en lägenhet och veta att det var så här. I dagsläget har 1000 av Varbergs bostads totalt 5000 lägenheter en individuell vattenmätare. Och det är fler som vill följa deras exempel. Det är många som är nyfikna och vill veta mer. Ja, det ringer ständigt bostadsbolag till oss och frågar hur vi har gjort. Så att vi delar gärna med oss av det. Vad brukar ni säga till dem då? Vi brukar säga att det är ett bra system som är rättvist, som jag har sagt, och som sparar på vatten. Och alla som flyttar in i våra nya hus tycker det är bra. Är det någon som har klagat på att det har blivit dyrare för dem? Inte vad jag vet. Det låter som en lysande check idé faktiskt, att om man mäter vattenförbrukningen så är man mer aktsam om vattnet. Vi kollar med Ola Karlsson som ringer in till oss nu och frågar, hur bor du? Alltså i småhus eller i lägenhet?
I lägenhet. I lägenhet. Har du någon koll på hur mycket vatten du och ditt hushåll förbrukar? Ja, det har jag väl inte direkt, men jag är försiktig med vatten. Ja, du försöker vara sparsam ändå. Men tror du om du nu mätte det och fick betala för den faktiska vattenförbrukningen som du gör av med, hade det gjort att du varit ännu mer försiktig, tror du? Nej, men jag tror att man nästan skulle kunna börja med det, för att jag vet många tonåringar, de kan stå en halvtimme i duschen med varmvatten, så jag tror man skulle vara lite mer försiktig. Tror jag med. Och den där idén de kör med i Halland verkar ju vara klippt och skuren. Var ringer du från, Ola? Nyköping. Nyköping. Jaha. Jag har haft flera från Oxelösund in, så jag tänkte det är Nyköpings tur. Ja, det är det väl då, va? Och då är det Sörmland, vet du. Då är det Sörmland, ja, någonstans. Jag är inte riktigt klar på var ni ligger i Sörmland, måste jag säga. Ja, det ligger norr om Oxelösund bara. Ja, ah, okay. Där har du Vingåker, Katrineholm. Du får gå ner mot kusten. Ända ut mot kusten. Ja, men vad bra. Så, ja, nu kom du rätt, ja. Ja, vad härligt. Det är bara en mil mellan Nyköping och Oxelösund. Du, det är detta som kallas för interaktiv tv. När du sitter i telefon hemma och så styr du vad jag sätter den här pluppen. Vet du. Det behöver inte vara sms Nej, jag och internet. Jag stängde av ljudet på tvn för jag skulle prata med dig. Exakt, men bilden där, det är jättefin. Jag ska fråga dig en sak, Karla. Gör det, Ola. Är du lika charmig och trevlig privat som du är i tv? Nej, jag är ett svin, ska du veta. Du är det? Ja. Ja, det var tur att du är trevlig i tv. Ja, det är tur att jag är trevlig i tv. Ja. Jag är ett riktigt svin privat, vet du. Ja, det kunde jag nästan räkna med. Och så tar du igen dig i tv sen och är trevlig. Ska jag bara. Jag förstod det. Fyran ska jag ha, för det är min mammas lyckonummer. Fyran ska du få. Nu ska de säga någonting till mig i örat här bara. Emelie Grundström som vi har ringt upp också. Lägg på luren så ringer vi upp dig, Emelie. Lägg på luren. Ola, nu tar vi fyran till dig. Ja. Okej, och vi ser att här blir det en solresa, frågetecken. Ja, då ska du skriva mitt namn på torsdagen. Exakt. Jag skulle vilja spela kort med dig och tärning. Ville du det? Ja, vill ha tvn, vet du. Ja, men just det. Men inte fel heller. Nej, det är inte dumt alls. Och fina resväskan som du bjuder på. Ja, exakt. Det är bra. Jag kan ju gå hem och sola, ja. Det är perfekt. Ola K. Jag Karlsson, dubbel. Gammal Hedrit Karlsson med K och dubbel S. Nyköping. Nyköping. Perfekt. Du får åka till Nyköping någon gång, för det är en väldigt vacker stad. Nu, det är ju så att det finns, jag är helt övertygad om det, det finns så många vackra mindre städer på, ja, i Sverige som man kan vara riktigt stolt över faktiskt. Ja, det var ju Kalmar och Nyköping till exempel. Ja. Och Söderköping är väldigt fint också. Ja, och den, men den kunde du ju redan. Och så, men du har glömt en grej. Ja. 1000 spänn i presentkort och köpa resor för oss. Ja, det vet jag. Då kan jag åka till Säffle och dricka kaffe. Exakt. Perfekt slutord. Tack så roligt. Tack snälla. Du är en höjdare. Tack för Hej. Nu har vi Emelie Grundström här, hoppas vi. Ja. Jajamän. Hej, du ringer från? Oxelösund. Ja, kan du tänka dig? Just som vi snackade om alldeles nyss. Vi tar en låda här, Emelie, till dig. Ja. Vilken vill du ha? Nummer 6. Det ska det bli. Och där är det Haralds hörna TV. Vilket betyder att den lilla TVn är din nu, men det kan bli den stora. Ja. Har du varit med oss förut så du vet hur det här funkar? Ja. Bra. Vill du spela kort eller tärning? Tärning. Tärning. Vill du vara grön eller blå? Blå. Börjar vi med 3 för dig här. Och räknar prickarna. Vi ska komma så nära 21 som möjligt. 5, 3 och 2. Det blir 10 prickar. Du står på 10. Vill du ha en tärning till? Ja, tack. Den kommer här. En 5 på den. Bra, du gick upp till 15. Vill du ha en tärning till? Ja. Självklart vill du ha det. 3 till. Du står på 18. Det där är svårt. Det kan vara svårt för mig att slå alltså. Det är en ganska bra grej. Den stora tvn är hägrande nära för dig. Jag börjar med 10 poäng. Går vidare med 4, står på 14. Jag har 14 nu, en tärning kvar. Du har 18. Ska vi se här vad det blir på den här. Det blev en 5 du och jag gick upp på 19. Det var ju förärligt. Jag hade velat ge dig den där stora tvn faktiskt. Ja. Ja. Mm. Men den lilla tror jag är lite enklare att placera. Ja. Så kan det nog vara. Ja. Emelie, tack så jättemycket. Tack så mycket. Kanon. Tack så jättemycket. Vi städar här och ska vi strax ha en paus, men jag ser nu på klockan här nere att vi har lite tid. Hur är det, CN? Skulle det kunna gå att dra en jullåt av något slag, eller? Det är klart att vi gör. Ja, härligt. 2, 3. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know.
where the treetops glisten and children listen. Be merry and bright, and may all your Christmases be white. Välkomna tillbaka till Full bricka. Ja. Applåder åt pojkarna med jul, nej, vit jul. Och det trodde ju meteorologerna att det fanns stor chans för i hela Dalarna. Full bricka ska vi ha nu. Alltså fylla en hel tredjedel av lotten med markeringar. Ni jobbar vidare från där ni är. Allt vi säger gäller. Får du full bricka innan de första 11 utropen är det 5000 spänn i stjärnvinst. Lycka till! Niklas 34, 3-4. Niklas 44, 4-4. Olof 64, 6-4. Niklas 31, 3-1. Gustav 59, 5-9. Shit, jag glömmer allt. Bertil 3, enkel 3. Fem siffror kvar nu till de 11 första. Gustav 52. Ivar 23. Tvåa, trea. Tre nummer kvar då till de 11 första. Gustav 60. Ja. Två nummer kvar. Nu gäller det snart. Ivar 21. Tvåa, etta. Och här kommer nu då alldeles strax det sista utropet av de 11 första. Alltså, det är nu ni ska pricka full bricka. Olof 66 för att få de där 5000 kronorna i stjärnvinst. Ni som gjorde det, stort grattis. Perfekt. 5000 extra kronor inför julhandeln. Och ta chansen och ring in till programmet om ni vill. 09-23-23. Fler utrop här för oss andra att jaga full bricka. Niklas 33, 3-3. Gustav 51. 5-1. Gustav 49, 4-9. Ivar 30, 3-0. Bertil 10, 1-0. Ivar 17, 1-7. Gustav 58, 5-8. Bertil 6, enkel 6-a. Olof 72, 7-2. Det tog det slut. Ingen full bricka för mig. Men det blev det naturligtvis nu i andra vändan också här för några av er där hemma. Hjärtligt välkomna att ringa in på 099-123-23. Två lådor kvar att tampas om. Ja, alltså ni har att göra hela tiden. Jajamän. Ja, ni bara spelar och spelar. Det är bara roligt. Ja, det är väldigt trevligt. Och nu blir det liksom ett helt nummer när vi bara fokuserar på er och kopplar av från bingo till ett slag. Mm. Är det jul eller Dalarna som gäller? Det är faktiskt Dalarna som gäller nu och det är Dan Andersson. Härligt. Mm. Det ska bli härligt. Ja. Mm. Omkring tiggan från Lubosa satt ett folket i en ring. Och vid lägerelden hörde de hans sång. Och
om bettlare och vägmän, om underbara ting, om sin längtan sjung han hela natten lång. Det är något bortom bergen, bortom blommorna och sången. Det är något bakom stjärnor, bakom heta hjärtat mitt. Hör han någon går och viskar, går och lockar mig och beder. Kom till oss till denna jorden, den är icke rike till. Jag har lyssnat till det stillsamma böljeslag mot strand. Om de vilda havens vila har jag drömt. Och i anden har jag ilat mot det formlösa land där det käraste vi kände skall bli glömt. Till en vild och evig längtan föddes vi av mödor bleka, ur bekymrens födsel vånda steg vårt första jämmerljud. Slängdes vi på berg och slätter för att tumla om och leka, och vi lekte älg och lejon, fjäril, tiggare och gud. Satt jag tyst vid hennes sidan, hon vars hjärta var som mitt, redde hon med mjuka händer runt vårt bo. Hörde jag mitt hjärta ropa, det du äger är i ditt, och jag fördes bort av anden att få ro. Det jag älskar det är bortom och fördolt i dunkelt fjärran, och mitt rätta väg är hög och underbar. Och jag lockas mitt i larmet till att bedja inför Herren. Tag all jorden bort jag äga vill, vad ingen har. Följ mig broder bortom bergen, med de stilla svala floder, där allt havet somnar långsamt inom berg omkransad bädd. Någonstädes bortom himlen när mitt hem har jag min moder, mitt i guld omstänkta dimmor i en rosenmantel klädd. Må det svarta salta vatten svalka kinder feberröda, må vi vara min från livet innan morgonen är full. Är jag av denna världen var jag och oändlig vedermöda, led jag för min oro, otro och min heta kärleks skull. Vid en snäckbesållad havsstrand står en port av rosor tungan, där i vila multna vraken och de trötta män får ro. Aldrig hörda höga sånger likt fiolers ekon sjungan, under vall där evigt unga barn av saligheten bo. Applåder åt CM och Jim. Vackert, stämningsfullt. Tack så mycket. Välkommen in i programmet, Ulla Andersson. Hej Ulla. Hej. Ringer ifrån? Åsbro. Åsbro? Var ligger det? Mellan Askersund och Örebro. Okej. Jag är i Närke. Ja, just det. Du, hörde du dem lira här i telefon, eller? Ja. Ja, fint va? Ja. Härligt. Hur har du det med dopp i grytan förresten? Det gör vi. Det gör ni? Ja. Ingen snack om det? Nej. Nej. Vad tar du? För att jag har varit lite olika uppgifter där om vad man ska ha för spad liksom. Ja, jag har skinkspadet. Skinkspadet, ja. Ja. Och brödet då, kan det vara vilket som? Ja, det bakar limper till. Ni bakar limper till? Ja. Okej, okej. Fanns det en sägning där om att man liksom tog gammelt bröd och doppade i grytan så blev bröd som nytt? Nej, det blir nog inte så gott. Nej. Nej. Det får vara riktiga grejer. Men vad roligt att du håller liv i den där grejen. Och det är smaskigt. Ja, han verkar ingen gott. Trevligt att höra. Ja. Ulla, vilken låda vill du ha utav 1 och 3? Jag tar 3. Du tar 3. Vi har bilen och vi har, vad är det mer som är kvar då? Bilen hästen. Och hästen. Ja, ja. Det är det. Exakt. Den tar jag gärna. Den tar du gärna. Ja. Ja, nu har du bestämt dig för 3:an. Och där ser vi, där är det en bil. Oj då. Och du vet att en bil har ju många häst. Ja, krafter. Ja. Ja. Nej, jag tänkte jag skulle vrida till det där så att du liksom slutade lyckligt i alla fall. Ulla, ja. Tänk om du nu vinner den här imorgon. Ja, tänk.
Du hade ju varit fräckt. Den är ju värd, ja. Vilken julklapp. Vilken julklapp det hade blivit, ja. Orsa. Du är ju dessutom Dalkulla. Åsbro var det, ja. Ja, ja, ja. Det blev något fel där på någon land. Ja, det var det. Åsbro i Närke var det ju. Ja. Du, den är värd nästan en kvarts miljon. Vi lottar ut den imorgon, då ska den väck. Ja. Och, men du har i alla fall 2,5 i bränslecheckar, va? Ifall du nu inte liksom har flytet att det är just din lapp vi drar här ur imorgon. Nej. Du, min vän. Doppa på bra i grytan. Det ska jag göra. Och fantastiskt god jul. Tack samma. Tack, tack. Hej, hej. Och välkommen in i programmet, Ann-Katrin Färnås. Ja. Hej, Ann-Katrin. Hej. Var ringer du ifrån? Huddinge. Huddinge i Stockholmstrakten, ja. Ja. Hur har du det med dopp i grytan? Det har väl avtagit med åren. Avtagit med åren, ja. Mm. Men vad fint. Du är precis sån där då som jag tror att det är. Mm. Alltså att för flera år sedan då gjorde du det, men inte nu. Precis. Och vad är det som har fått dig att avhålla dig från doppet i grytan? Mycket annat gott. Ja, så är det. Och då får man prioritera. För man får ju inte äta för mycket, säger de. Nej, precis. Och det blir kvar varenda år. Och ingen vill ha det till slut. Du har varit lite ensam om den grejen i ditt hushåll, kanske. Att gilla doppet. Du, nu vänder jag här på den sista. Och den sista är ju hästen. Ja, så trevligt. Ja, det är bra. Det där är en populär låda, har vi lärt oss att förstå. Ja. Imorgon, fredag, så är det V4 på Kalmar, i Kalmar. Och nummer 5, Mr. Owen, springer för dig. Nummer 5, Mr. Owen. Och det är alltid avdelning 2 som våra hästar finns i. Och om den där springer in på första platsen så är det ju 15 000 kronor till dig, vet du. Oj. En bra grej. Det är inte alls helt fel. Nej, det är inte alls helt fel. Riktigt fin extra julklapp. Är den 2, är det 3 000, är den 3, är det 2 000. Och är den 4 och därefter så är det 1 000. Det har du i alla fall. Det är ju minst i vilket fall som helst. Ja. Perfekt, min vän. Tack ska du ha. Ja, tack ska du ha. Tack. Hej, hej. Hej. Ja, då ska vi se om vi kan lotta ut lite brickor här till. Och så får ni ratta på då till imorgon, va? På era slutsiffror nu på dagens lotter. Om ni har 90-10 någonting då. På 10-tal. 19. Om ni har 19 så kan ni kvittera ut nya brickor till spelet imorgon. Och imorgon är det ju så att det är säsongsfinal och vi stänger lotteriet. Det betyder det att jackpottarna, om de inte går i det ordinarie spelet, så ska de ut och lottar vi ut dem på serie och lottnummer, så att det är mycket pengar på spel imorgon. Imorgon är väl den absolut bästa dagen att spela det här spelet faktiskt, full bricka. Så ta chansen. I ATG-ombudens lokaler kan ni hitta lotter. Men vi har ju CM och Jim med oss här också imorgon och en stor barnkör. Ja, det ska bli trevligt. Ja, visst. Känns som en bra avslutning faktiskt. Fantastiskt bra. Mycket, ja. Alltså, mycket pengar på spel och en hel bil i studion som ska väck bara. Och massor med musikanter som vi vill ha... som vi vill få stor glädje utav. Ah, jag orkar inte mer nu. Vi säger så här. Hej då! Full bricka presenterades av Solresor och Folkspel, föreningslivets eget spelbolag.